Dags för lopp 12, cirka 100 meter kvar till start. Stoppen har gått i kvällens 12:e lopp. Galopp för nummer 2, Wishbone. Det är nummer 4, Serengeti, som öppnar bra. Långt ut så kommer 8, Ty Caitlin. Däremellan finns 7, High Colors. Markförlust, 9, Padron Kloster. Tre hästar i, vi kör om täten. Det är nummer 7, High Colors, som tar över ledningen ifrån 4, Serengeti. Den följer 8, Ty. Diskvalificerad nummer 2, Wishbone, Fredrik Persson. Nummer 4, Serengeti, som är ute och utmanar 7 High Colors och tar över ledningen. Halvvarvet på 1-10 blankt. Längre ner sedan 11, Sincerely Face på innespår. Fram med 5, No Limit Jimmit, som första häst i andra spår, en bra bit ner i fältet. Där bakom sedan 12, Pichico Blest. Kommer där ur svängen alldeles strax. Ledning för 4, Serengeti, som strax får sällskapet av utvändiga 5, No Limit Jimmit. Upp till 1000 meter med Serengeti 5, No Limit Jimmit på utsidan. Vi varvar på 1.14,3. Där invändigt sedan 7 High Colors med utvändiga 12, Pichico Blest. Sedan har vi invändigt läge för 8, Ty Caitlin som trea. Bildar på med 10, Woodlands Larry. Invändigt sedan ett kanon Sonna som fjärde, följt av 11, Sincerely Face. Vi ska ut på den bortre långsidan, ut i andra spår som tvåa, nummer 8, Ty Caitlin. Allra sist i kön, 10, Woodlands Larry. Där invändigt 6, Henry Greenwood. Upp till 1500 meter på 1.14,3. Halvvarvet kvar till mål för ledande Serengeti, som har nummer 5, No Limit Jimmit, snett på utsidan 8, Ty Caitlin i andra spår som tvåa. Sedan följer ett kanon Sonna i andra spår. Här inför upploppet så är det nummer 4, Serengeti. Han tittar sig långt över axeln här, Adrian Colgino tittar, man har konkurrenterna. Nu angriper nummer 8, Ty Caitlin i spåren. Rygg på ledaren, fritt för 7 High Colors. Men när vi svänger in mot upploppet så är det nummer 4, Serengeti, som leder. Så kommer nummer 8, Ty Caitlin, mitt i banan. 4, Serengeti, här kommer Ty Caitlin. Upp utvändigt, 100 kvar. 4, Serengeti, 8, Ty Caitlin. Går lite snabbare här i andra spår. Hårdna till här, sista biten in mot mål, knallåt. En liten segerdans av Adrian Colgini som avslutar lopp 12. Kom upp. Grattis. Tack. Den här hästen känner du sedan tidigare, då i eran träning. Han var hos oss och vi körde fast med hästen. Och vi har väldigt bra samarbete med alla våra ägare och vill alltid deras bästa. Vi tänker aldrig på våra egna plånböcker och sådana lägen, utan vi rekommenderar, eller vi sa till dem att sätta hästen i träning hos Lars. Så gör vi han den tid han behöver. Och vad hade ni för tankar från början om han då? Ja, men alltså, hästen visste vi hade hög kapacitet, men vi visste att det skulle krävas mycket tid. Han var alltid speciell och rätt så stor och lite besvärlig aktion. Men att han hade kapaciteten, det visste vi, så det var därför vi ville att hästen skulle få chansen. Hur var han nu då? Hur var det att sitta upp bakom en sån häst som man har, ja men, har koll på sen tidigare på det viset? Nej, men den gamla hästen har jag helt glömt bort. Jag har haft koll på honom på slutet. Och vet ju vad det är för häst vad han har visat nu. Så jag visste om att jag hade bästa hästen i fältet. Ville bara köra felfritt genom första sväng. Det gick lite väl fort första fem. Jag kunde varken köra långsammare eller snabbare. Jag ville bara hålla han på benen. Och så kollar du stort över axeln i sista sväng. Vem var det framförallt du kollade efter? Det var lite blandning av Erik och Johnny. Och jag höll ju på att torska på det för att jag körde mot Eriks. Så tappade lite fart där. Men jag fick upp honom på bettet upploppet ner och det kändes bra. Hur hårt var det? Det var inte hårt. Såklart inte. Grattis, Adrian. Tack. Adrian Colgini avslutar här på Jägersro. Han gör det med Lars J. Nilsson, tränare Serengeti. Och vi passar på att tacka här nere från vinnarcirkeln och hoppas att alla ni som har varit på plats kommer hit imorgon igen. 12.45 drar det igång. Vi har svenskt travderby att avnjuta. Men redan
10.55 drar vi ponnylopp och så, och det är öppet långt tidigare. Så välkommen åter, och så hoppas vi på en riktigt fin dag imorgon också.